sade: våren kommer senare, hösten tidigare och sommaren kortare och kortare. Fibula vintern är inne. Människan frös och jättarna frös och även asarna frös. Mjödet stenade i Valhall. Särimner djupfrystes. Ragnarök befriade och död. Ragnarök, Ultima Thule föd. Det är alldeles fantastiskt det här. Vilket väder, vilket klimat. Miljörörelsen går i spinn. Vilken informationsmiljö. Vilka vyer. Sikten är så god. Insikten ökar efterhand. Folkbildning, ja. Bilder, optik. Ja. Allt blir ett. Tre och 17 och 80 och så vidare. Nu sitter vi här. Det är en ny vecka. Som kommer att bli, märkligt nog, mer händelserik än alla tidigare veckor. Det börjar ganska halvhårt. Sådär, får man nog säga. Hyfsat. Det är fantastiskt. Vi skriver den 22 maj 2023 och det är dags för ett måndagsmys. Ja. Det är märkligt nästan. Kan man tycka. Det går precis som på beställning. Eller är det inte beställning? Eller är det det? Är det planerat? Ja. Det är frågan. Finns den djupa staten? Vem vet? Några verkar veta. Några verkar så att säga mönstra upp för någon slags spelväxling. Det har att göra med det amerikanska valet. Det finns någon sån här verksamhet på YouTube och på Facebook och på flera andra kanaler också är det numera. Men, man har gjort gällande där att
Det här är ett folkbildningsprojekt byggt på en amerikansk stingoperation för att kartlägga, dokumentera och motverka den djupa staten som består av banker och underrättelsetjänstkollektiv och medier och så vidare och så vidare. Militärhusella komplexet, läkemedelsindustrin och så vidare och så vidare, hela tiden. Det är ju konstigt att han aldrig ger sig. Undrar om det sitter djupt i Sverige eller ja, man vet ju inte hur länge har det hållit på. Verkar vara anmärkningsvärt länge i alla fall, så kan man väl säga. Ja, vilka tider hörni. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det har jag sagt några gånger. Och den känslan växer sig bara starkare varefter tiden går. Det är konstigt. Ja. De här procentandelarna här i Paretos princip för paradigmskiften. Det är lite grann som FIRO-cirkeln där. Tillhöra, kontroll och samhörighetsfasen. Och de faserna i sin tur är ju sådär lite halvhyfsat beroende på självförståelsen, alltså. Hur pass kritisk självbildsrevision har individen egentligen lagt sig vinn om? Kan man ju ställa sig frågan. Det kan vara tid för det, och kan vara tid för det. Så är det absolut, ja. Men ni ska ha det allra största av tack för vad ni gör. Vad ni är. Att ni utgör den förändring vi vill se i verkligheten genom att utveckla er själva. Så ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Underpoddarna, ja. Cornelia och Martin strider på varsin flank. Stålfransarna borstas och rosten ryker. Det är lite mörkt, det gamla skeppet Svea. Hon tar in vatten. Ofta det här med gamla båtar är problem. Speciell verksamhet. Vi kommer tillbaka till dem. En evig följetong, det där med Titanic. Om inte annat. Sen har Till dragit till här en gång här med Madame Ekholm där. Fick han napp på. Han var bra jobbat. Blir bra det här. Utan något som helst tvivel. Utan något som helst tvivel. Den organiska tillväxten på den här verksamheten och den här rörelsen som vi utgör, den är... Med stort beröm godkänt. Med stort beröm godkänt. Ja. Faktiskt. Det är mycket väl godkänt helt enkelt. MVG skulle man kunna säga. Och vi har ju sagt att det här har lite grann med att göra med blågult, alltså. Och det kommer att slå in Ukraina en del i det där. Och det amerikanska valet är en annan del av det där. Zelensky, han har ju legat lite dåligt till när i Ukraina när det gäller de här striderna, utan det är ju så att säga rätt mycket opinionsbildning det handlar om. Det vad som sker i verkligheten förefaller vara rätt så oklart, milt uttryckt. Inte alldeles glasklart i alla fall. Det verkar ligga någonting i linje med det här, det första som dör i krig är
Ja, men typ någon försöker beskriva verkligheten i alla fall, sanning då sådär. Ja, det verkar dö tidigt. Det verkar som det moderna kriget också har tagit hänsyn till det i sina beståndsdelar. Opinionsbildningen, ja. Hur går det där egentligen? Den amerikanska militärlagstiftningen. Kan det vara gällande, tror jag. Ja, vi får ju se. Vi får ju se så småningom. Men vi kanske kan se det redan nu. Eller går inte det? Jag vet inte. Och alternativmedierna då. Eller altanmedia som Martin säger så här. De sitter liksom lite på hyllan helt enkelt och tittar på. Och pratar inte så mycket om det som egentligen är problem i sak. För utvecklingen för ett långsiktigt hållbart samhälle. Nej, de vill inte det. Nej. De vill ju inte det. Zelenskyj åkte till G7 i alla fall. Och ja, det var ju konstigt alltså. Och just när de här känsliga punkterna också. Så drog han till G7-mötet i Hiroshima. Ja, vad säger vi då? Birkeland säger vi. Ja, Grindsjön tror jag vi säger också. Ja, jag tror det. Jag tror det. Lise Meitner säger vi. Ljungaverk säger vi. Norsk Hydro säger vi. Superfosfatfabriken säger vi. I Ljungaverk. Gällöberget kanske. Jag vet inte. Kungälv. Tänk att vi börjar hålla på med föreläsningar lite så här på större format i alla fall. I Kungälv just. Tänk så det kan bli. Vad konstigt. Ja. Är det inte där det finns ett hus också förresten? Jo, men det är det, va? Jag tror det. Jag tror det. Ja, Merry goes round, eller hur säger man? Ja. Ja, hävdar i alla fall Ukraina nu att det här med att tappa den här lilla stan då. Ja, det verkar inte så allvarligt. Det var inte så viktigt längre helt enkelt. Och när han har varit och babblat då, ja, Zelenskyj, så ja. Han har varit och babblat på Arab League Summit också. Och Bashar al-Assad tog av sig hörlurarna, den här översättningshörlurarna. Alltså. Verkar ju konstigt alltså. Verkar speciellt. Han kanske inte tyckte han hade något vettigt att säga. Eller? Jag vet inte. Bakhmut har ju fallit nu i alla fall. Chasov Yar är på tur då. Och befälhavare Zaluzhny är i kritisk tillstånd där. Och den här våroffensiven, den har gått lite lätt i stå då. Hur är det med Zelenskyj egentligen? Är det, ja, är det jordens genom tiderna mest ofärdiga statsledare, statschef? Eller var han ledare där? Nej, det är kanske inte. Nej, kanske inte. Eller också är han det, fast han ju är på ett sätt som inte riktigt framgår från bruksanvisningen eller handhavande handlingen kanske, jag vet inte vad man ska kalla det för. Ja, jag vet ju inte. Det går inte så bra i alla fall. Det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert, ja. Det är helt säkert. Och, ja, det verkar vara en dålig vecka helt enkelt och vara Ukraina-anhängare. Det är lite svårt det där. Och de börjar bli lite paria nu alltså. Samtidigt verkar det inte gå så där jävla bra för Sverige heller alltså. Nej. Det är ju konstigt. Ja. Och ja.
Herr Hagström delade in när han tyckte man ska vara solidarisk och humanitär svensk alltså. Och bidra till att rädda världens ekonomi och skapa fred på jorden. Köp krigsobligationer. Ja, svenska nätmäklare. Många vill köpa ukrainska krigsobligationer. Ja, om man säger så här har man nog obegränsat med svarta pengar så kommer nog inte någon syna dem där. Så kan man säga. Så kan man nog gissa på i alla fall. Ja, enligt Avanza har många efterfrågat att få stötta Ukraina via krigsobligationer. Nu har de beslutat att all handel på sekundärmarknaden är gratis även om volymerna är försvinnande små. Nordnet varnar samtidigt för att obligationerna är förenade med stora risker för spararna. Ja, en krigsobligation är alltså en obligation som en stat ger ut för att finansiera sin krigsberedskap eller sin krigföring då. Försvarsobligationer kallades de statliga obligationer som såldes under andra världskriget. Inkomna medel var avsedda att använda för tillverkning av försvarsmateriel. 1940 års obligationslån blev framgångsrikt, inte minst beroende på den populära obligationsmarschen. Ett beställningsarbete utförs av Lars-Erik Larsson och Alf Henriksson. Marschvisans text angav utan omsvep att pengarna skulle användas till att gjuta kanoner och ladda patroner. Va? Lite klämmigt. Man kan nästan höra det är svenskt. Ja, och Trumps personliga fiender finns numera på Rysslands nya svarta lista. Vad konstigt. Man får ju nästan intryck, vi har ju sagt det vid något enstaka tillfälle där, att vi ska inte utesluta möjligheten för att det föreligger någon form av koordinerat samarbete för att motverka den djupa staten. Det tror jag vi har med en fas hållit fast vid. Sådär, Och just nu när de här gör den här listan också, då är det ju faktiskt lite grann så att då ser det ju nästan ut som man tänker gå ut lite mer öppet med det. Det blir ju nästan lite uppenbart alltså. Men det innebär ju å andra sidan då, då måste man ju backa upp det här ordentligt i så fall. Annars kommer ju alla bara säga, det visste vi ju hela tiden. Han har ju samarbetat med Ryssland, det var ju det vi sa. Ja, sådär. Då måste man nog sätta vaktposta, va? Ja, jag tror det. Med en obslösa. Ja. Sätt att tillkalla chefen kan man inte glömma bort här nu. Jaha. Vem är det som är chef egentligen då? Det är nog inte 8C, det är det nog inte. Jag tror inte jag heller. Nej, det är någon annan alltså. ÖB kanske. Vi får se. Som ett svar på västs sanktioner mot ryssar och ökar Ryssland ut sin egen lista på icke-önskvärda amerikaner med 500 namn. På den nya listan finns kända namn som Barack Obama och tv-komikern Stephen Colbert. Men också flera personer som tycks ha valts ut för att de är fiender till Donald Trump. Det är dags för Washington att inse att inget fientligt utfall mot Ryssland kommer att lämnas utan en stark reaktion, skrev ryska utrikesministeriet i fredags när en ny sanktionslista med 500 amerikaner presenterades. Och i den meningen så har vi ju liksom poängterat då, det är ju lite praktiskt det här, de här oligarkerna, de ryska då, som, de har ju, så vitt det går att förstå i alla fall, tillskansa sig medel då, alltså ryska medel, alltså ryska statens medel, va? Så där. Och sen har de flyttat dem utomlands, så, men det är ju, anledningen till det är ju alltså att de är kompisar med Vladimir Putin då, enligt då svenska och västerländska mediers idébild om hur det här har fungerat och sett ut. Och frågan är ju om svenska medier i det sammanhanget i verkligheten faktiskt inte har försämrat Sveriges relationer till främmande makt. Det verkar nästan lite så, va? Man får lite av den känslan faktiskt. Ja,
Det var ett svar på utökningen av USAs sanktioner mot ryska personer och företag som presenteras under G7-mötet i Japan. Här då. De här sanktionerna, ofta koordinerade med EU, Storbritannien och andra länder, syftar till att störa Rysslands vapenindustri, energiutvinning och finanssektor, allt med syfte att göra det svårare för Moskva att fortsätta kriget i Ukraina. Man får nästan i dagens läge, om man nu tror att den djupa staten existerar överhuvudtaget, alltså. Så, då får man nog nästan se Ukraina-konflikten som, ja, det är lite collateral damage över det helt enkelt. Det var nog så att Ukraina var liksom en riktig grogrund för allehanda, ja, moraliska tvivelaktigheter. Och möjligtvis så gav man ju en indikation på att, därför man som utsåg då, ja, så att säga, tre galjonsfigurer för det här när det gällde ekonomi och demokratiutveckling. Tre svenskar dessutom. Talande exponenter för svensk lynnesart, alltså. En stor humanist, Carl Bildt. Göran är inte så girig. Därav namnet som vi känner. Det var ju en vasafogde det där också. Mormor sa alltid att det där namnet har vi provat förut. Med rätt så blandad framgång. Ja. Just ja. Och Jan Kenneth Eliasson, ja. Diplomatkårens favorit. Ja. Måste tyckte han var svår att skaffa hållhaka på. En seriefigur. Ja. Och det var tur att han blev. Han vart någonting i FN också. Jag för mig inte säkert. Jag för mig det var något med FN också. Ja. Just ja. Ja, men tre riktiga. Kanske han står för det här handeln med människor då? Kanske han var mest känd för sånt. Ja, det vet man ju inte. Det vet man ju inte. Ja. Ryska UD och sin sida siktar in sig mot amerikaner som sysslar med fejknyheter om kriget. Eller med att sprida russofobi. Därför finns en lång rad anställda på olika tankesmedier med på listan, liksom journalister på bland annat CNN. Skulle det kunna vara så att de här journalisterna och till exempel CNN är någonting som verkar för att vidmakthålla maktsituationen för den djupa staten och därför gör det, så skulle det kunna vara så. Man vet ju inte, men i sådana fall så då är det här någon form av spelväxling vi befinner oss i här och nu, alltså. Och det är inte så mycket att diskutera om. Det är bara så då. Ja, det är lite speciellt faktiskt. Det går liksom öppet nu alltihop på det här. Och det är ju lite udda, det måste man säga. Men det kommer lite mer om det där idag, lite grann i alla fall. Ja, lite grann i alla fall. Och dessutom tycks det vara så att de här mysen numera kommer att figurera på Twitter av någon konstig anledning. Jag vet inte. Jag tror det blir så faktiskt. Ja. Ja. Det är ju roligt, tycker jag, att det rör på sig. Det finns en lång rad med kongressledamöter, både demokrater och republikaner. Vad som värst, tänka sig. Jaha, det finns rhinos med på bilden också. Ja, det där verkar svårt alltså. Vad säger den svenska politiska adeln om utvecklingsläget just nu? Ingenting. Varför inte då? Vad är det för fel? Det är bara för det här är hysteri, paranoia, nästan schizofreni. Jag tror det. Eller så är det någonting annat. Vad kan det vara? Det får man fråga sig. Man kan googla.
Ja, men en svartlistad grupp sticker ut i det här, nämligen personer som på ett eller annat sätt har pekats ut som fiender av ex-presidenten Donald Trump. Ja, det gäller till exempel Brad Raffensperger, den republikanska statssekreteraren i Georgia som vägrar hitta 11 780 röster. Mm. När presidenten ringde upp och de bad honom om detta just efter valet 2020. Jaha. Republikanen Brad Raffensperger var den högsta ansvarig för valet i delstaten Georgia som gick med knapp majoritet till Joe Biden. Mm. Tänk om valet var dokumenterat, så att säga inspelat i alla delar. All kommunikation, inklusive det här med valsedelsverifieringen och namnteckningar och det där. De där som, ja, de godkände en i sekunden. Det blev ju några stycken, va? Och det var väl lite fler än de här 11 780 har jag för mig. Men jag kan missta mig där. Mm, eller kanske jag inte kan. Ja, det vet vi inte. Men vi får ju se alltså. Vi får ju se alltså. Ja, här finns också Letitia James, delstaten New Yorks justitieminister alltså, som stämde Trump för bedrägeri, liksom Jack Smith, en advokat som på justitiedepartementets uppdrag bland annat utreder ex-presidentens hantering av topphemliga dokument. Men det har inte läckt så mycket där, så det verkar vara en konstig utredning. Det verkar inte vara den gängse demokratiska utredningsordningen där alltså, eller en svensk oberoende utredning med utredningsdirektiv. Det verkar inte vara någon riktig sån då. Det verkar lite mer lik den här Durhams utredningsmetodik, va? Kan det vara så? Ja, det tror jag det kan vara. Det tror jag faktiskt. Ja, det är ju konstigt. Här finns också personer kopplade till motståndet mot stormningen av Kapitolium den 6 januari. Den här med Ray Epps och de här FBI och CIA-folk bland de här som skulle föreställa då någon slags revolutionärer. Vad konstigt alltså. Ja. Konstigt. Ja, bland annat Michael Byrd, en polis som sköt och dödade en person av upprorsmakarna den dagen. Mm. I USA gör många sig lustiga över det faktum att knappt en enda av de svartlistade personerna tros ha några tillgångar i Ryssland eller några som helst planer på att resa dit. Nej, vad konstigt alltså. De kan alltså leva med svartlistningen, till skillnad från många av de ryssar som har hamnat på västlister. Där har de en stor del fastigheter, lyxbåtar och bankkonton som de inte kommer åt nu. Ja, flera av amerikaner som har hamnat på den här Putins svarta lista ser det som en ära. Och just den här Brad Raffensperger, han som vågade stå upp mot Trump då i Georgia, skrev ett uttalande att han kände sig hedrad. Jag kan se mitt engagemang för fria och rättvisa val, min tendens att säga sanningen till de mäktiga och min starka hållning mot krigsbrott. Ja, det kan vara känsligt för president Putin. Och nu måste vi torka ögonen här, för det här börjar ju bli vad man kan kalla för intellektuell lyteskomik. Jag tror att för att det här ska bli tydligt alltså, så måste man åtminstone inte hata och tänka så mycket. Man måste hata och tänka lite mindre, för det ska släppa lite sådär, va? Ja, faktiskt alltså. Ja. Och att Ryssland delvis skräddarsyr sin lista med hänsyn till Trump och hans väljare borde inte komma som en överraskning, säger Raffensperger. Trumpanhängarna som stormar Kapitolium den 6 januari 21 är en grupp som är förföljd i USA enligt Putin och ryska utrikesdepartementet nu. Mm. Ja, kan man tänka sig. Vad kan det här handla om? Mm. Kanske Ray Epps vet. Man vet ju inte. Kanske Christopher Ray vet. Man vet inte. Peter Schrock, vad vet han? Lisa Page, vad vet hon? Mm. Ett annat blad, en annan sida av samma sak. Mm.
Vad vet egentligen Durham? Mm. Vad visste... Ja... Vad heter han då? Han den där Julian Assange. Visste han? Och hur visste han det? Var fick han det ifrån? Ja... Vart den hackad den där servern? Bill Binder. Han sa någonting om ett minne där, va? Ja, överföringshastigheter. Det var något problem där. Mm, det är teknisk bevisning. Mm. Oomkullrunkelig kan man då bokstavera det med teckenspråk. Ja. Fast det kanske ser otydligt ut, jag vet inte. Ja. Mm. Det där är någonting undligt alltså. Putin uttalade sig nämligen redan 21 efter toppmöte med Joe Biden på ett sätt som exakt överensstämde med Trump-lägrets åsikter. Han sa då att rörelser som Black Lives Matter, det är ett allvarligt hot mot ordningen, men visar samtidigt stor förståelse för de som hade stormat Kapitolium. Ja, stormar de Kapitolium då verkligen? Mm. Hur är det här egentligen? Finns det djupa staten? Finns det ett folkbildningsprojekt? Baseras den folkbildningen på en stingoperation? Det börjar ju bli lite där nu. Vi kommer tillbaka till det där hela tiden. Mm. Men jag tror vi har sagt det rätt många gånger nu. Ja, det tror jag. Ja, bedrövligt om man tittar på... Oh, det är ju fan många år sedan alltså. Ja. Mm. Folk kom till kongressen med politiska krav, nu kallas de terrorister, sa Putin då. I ryska utrikesdepartementets uttalande fredags upprepades denna tanke. På listan över de 500 inkluderas personer i maktstrukturen och rättsapparaten som deltar i förföljelserna av oliktänkande i spåren av den så kallade stormningen av Kapitolium. Donald Trump har inte uttalat sig om den ryska sanktionslistan. Mm. Ja, Madame Sjöstedt, ja, hon skriver lite ampert alltså, när optiken behöver bli ännu tydligare. Mm, lite punkter efter det kanske också, ja. Eller lakoniskt, jag vet inte. Men, ja, vi kör på helt enkelt. Men för att ingen jävel ska kunna missa vad det är som gäller här nu och i allt det här, så är Ukrainas talman på besök i Sverige. Och det är en vanlig åtgärd nu för tiden då i de här sammanhangen då, när man har, ja, så att säga ett statsskick som när talmannen spelar en avgörande roll då. Mm. Och det kan ju vara så att talmannen sitter väldigt högt upp i maktstrukturen ibland. Mm. Exempelvis i Sverige, om det är så här, ja, landet står på, är på krigsfot. Då. Mm. Då kan det ju vara så. Mm. Och så här talmansmötena med NATO-grejen också, va? Ja, just det. Mm. Nu är det talmän i farten igen. Ja. Jag vet inte varför. Mm. Det känns som att det ligger en är av formalia över här på något vis. För att det ska, så att säga, ha en rättslig bäring på verkligheten i efterhand, senare skede. Mm. Ukrainas talman Ruslan Stefanchuk är på officiellt besök i Sverige fram till på tisdagen, alltså imorgon. Enligt ett pressmeddelande, riksdagens talman Andreas Norlén står värd för besöket. En mängd beslut för att stödja Ukraina militärt, humanitärt och ekonomiskt har fattats i bred politisk enighet i kammaren. Och jag ser mycket fram emot att välkomna min ukrainske talmanskollega med delegation till oss i Sveriges riksdag, säger Norlén. Ja, under tisdagen håller Stefanchuk tal i andra kammarsalen. Den ukrainska delegationen ska också besöka kung Carl Gustav. Ja. Mm.
Den 16, ja, möte med statsminister Ulf Kristersson och EU-minister Jessica Rosvall, Moderaterna. Mm. Dagen för talet är på tisdagen, alltså rättad står det här. Ja. Ingår de här figurerna på något vis i någon form av sådana här delegationssammanhang? Hypotetiskt alltså. Är det så? Ja. Det kan inte vara så, nej. Det här är någonting som bara sker ändå liksom nu hela tiden. Mm. Blågult och bra. Ja, Ukraina blir ju slagna gula och blå i den mån de inte redan är det då. I alla fall. Och Sverige är ju så att säga vad det är i de här sammanhangen. Och det ska ingen behöva vara osäker på. Ja. Ja, som sagt. Delegationen, ja. Mm. Speciellt. Och nu har man kommit fram till att USAs skuldkris kan påverka omvärlden. Och det är ju mycket märkligt att man har kommit fram till det nu om dollarn är världshandelsvaluta. Det är en sensation. Det är värt minst 6 Nobelpris i vetenskapen ekonomi. Som visserligen bygger på förtroende och inte så mycket vetenskap, men ändå. Men det är ju inget riktigt Nobelpris heller. Utan det är Svenska Riksbankens pris till Alfred Nobels minne. Mm. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Det råder just nu politiskt bråk i USA gällande statens skuldtak. Alltså republikanerna som kontrollerar amerikanska kongressen sena kammare ställer krav på att regeringen skär ner sina utgifter och tillåter nya lån, skriver Svenska Dagbladet. Om frågan inte blir löst snart kan hela världen påverkas eftersom USA är världens största ekonomi, konstaterar Elisabeth Kopelman som är SCBs USA-expert. Risken är att både finanskris och global recession inträder om staten ställer in betalningarna på sina. Skulle USA ställa in en räntebetalning så skulle det kunna skaka grundvalarna för hela det finansiella systemet. Det är inte det konstigt alltså. Det där med att betala räntan just. Att det är ett problem. Mm. Det där med amorteringarna kan man skita i, men räntan måste ju gå. Alltså. Annars blir ju lånet dysfunktionellt. Alltså. Mm. Och det medger inte reglerna. Nej, vad konstigt. Tokigt alltihopa. Mm. Jag vet inte. Kan det bero på det här med vad pengar är? Ja, det vet ju inte jag, men alltså, jag bara undrar om det kan vara så. Vi skulle kunna göra det i alla fall. Mm. Inte säkert. Inte säkert. Nej. Bara att den situationen närmar sig kan påverka resten av världen. De finansiella marknaderna blir nervösa. Varför då? Mm. Vad är det som ska hända då? Rasar alla husen då? Alla kossorna slutar mjölka. Allt sånt där. All realekonomi bara upphör. Alltså, inte det? Vad konstigt. Vad är det som händer då? Vad händer med den finansiella delen av ekonomin? Alltså, det går inte så bra. Nej. Folk kommer komma på, folk kommer se, kommer förstå. Ja, måste börja tänka. Konstigt det här. Hur mycket finansiell belastning ligger egentligen på varorna i realekonomin? För pengarna kostar ju för sin existens. Det är ju så. Ja. Och när den organiska realekonomiska tillväxten inte klarar av att möta den finansiella, alltså räntekostnadstillväxten som ackumuleras i ekonomin, ja, då blir det snett alltså. Då äter den upp sig själv. Som en sån här orm som äter upp sin egen svans. Och just nu står det begrepp att hugga tänderna i nacken på sig själv. Ja. Ja, det där är ju mycket märkligt alltså. Ytterligare en faktor så att, är att vi dessutom har en bankkris i USA. Det är en ganska olycklig tajming. Men vänta nu här. Bankkris samtidigt. Men är det inte bankerna som skapar pengarna? Måste inte det liksom vara snudd på ett axiom alltså?
Ja, jag hade en gammal lärare styr och reglerteknik en gång i tiden. Ja, Hasse Andersson. Ja. Men har en axiom, det får ni ingenting för. Noll är lika med noll, det vet jag redan. Det får ni inga poäng för. Mm. Mm. Betalningsmedel, det allmänna betalningsmedlet utgörs av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Mm. Och det föder med sig ett tillväxtkrav alltså. Ja. Och sen blir det så här att när hela världsvalutan håller på att haverera, då har de dessutom en bankkris. Tänk vad konstigt. Ja, det kunde ha blivit på väldigt, väldigt många andra sätt. Ja, i det här läget. Det kunde verkligen blivit det. Det bara blev inte så just. Nej, de ville inte det. De gjorde några andra saker så det inte blev så. Vad skulle de ha, exakt hur hade det sett ut om de hade kunnat göra någonting? Det skulle jag vilja veta. För det måste ju finnas ett annat vis som de säger. Ja, det är för svårt. Det är för svårt alltså. Och som sagt, ja, en del tar sig för pannan i de här sammanhangen. Och det får man ju faktiskt förstå alltså. Ja, kan spridas i Sverige. Ja, det kan det. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Att det är USAs skuldkris, tänk om det hade varit våra. Det var hemska tankar alltså, ja. En jävla expert alltså. Ja. Ja, här i Sverige så ja. Mm. Ja, jag vet inte. Nej, men när man säger att det här så kommer inte gå så bra, då är man ju foliehatt alltså. Och det är ju lite tråkigt kanske. Eller så är det ju hedervärt numera. Mm. Det är inte så många människor som har ställt sig upp och sagt ifrån. Det kan man ju inte säga. Nej. Faktiskt. Och det verkar väl vara lite grann som att själva upplägget nu i USA. Det verkar väl vara samtidigt så att nu kommer det liksom ett fait accompli då. Nu är det färdigt va? Utan ni som är kvar i förvaltningen och fortfarande kanske inte har begått allt för svårartad brottslighet och möjligen då liksom kan ja, ta sig och vara helt dumma i huvudet. Naturligtvis får ni aldrig jobba kvar i någon förvaltning igen, men ni kanske inte behöver sitta i fängsligt förvar resten av livet i alla fall. Och då är det nog bättre att ni ja, gör vad ni ska nu för första gången, för det har de ju uppenbarligen inte gjort tidigare. Mm. Det är liksom the final call nu. It's now or never, helt enkelt. Mm. Jag skulle tro att det här, ja, men kanske till ett par veckor in i augusti ungefär tror jag det här fönstret är öppet. Mm. Och det kan nog komma en hel del nu. Man skulle kunna säga att det med rätt stor sannolikhet redan har kommit en hel del. Och att man portionerar ut det här i delar. Mm. Det ser så ut ungefär. Om man tittar på parallelliteten. Så det här med att ta upp de här 6 januari och Kapitolium på en sanktionslista från Kreml mot amerikaner. Ja. Det är inte utan att det luktar lite. Ja, motverkan mot den djupa staten. Eller? Det skulle man kunna säga. Mm. Valfusk. Skulle det kunna vara någonting som den djupa staten inblandade i? Mm. Skulle det här kunna vara koordinerat då på så sätt? Mm. Men någon Russia grej, det var det ju inte. Det är ju fastställt. Ja. Mm. Just ja. Så är det ju. Mm. Märkligt alltså. Ja. Speciellt. Och Bachmut har alltså fallit nu. Ja. Det är ja, trevligt det här nu. Att se faktiskt.
Ja, teknisk strul för Instagram, den sociala medieplattformen Instagram, drabbas av IT-störningar. Det rapporterar tusentals användare till sajten Down Detector. Det går inte att uppdatera flödet, står i appen. Enligt BNO News påverkar IT-problemen användare över hela världen. Och det får man väl säga som en ägare till den här Instagram-historien. Det är ju då samma som Facebooks ägare Meta Platforms då. Har åkt på EU-böter för 1,3 miljarder dollar, motsvarar nästan 14 miljarder kronor, rapporterar tidning Wall Street Journal. Och det här handlar om dataöverföring alltså. Och man har då skickat användarinformation till USA. Och EU-beslutet blir offentliggjort senare idag, eller har ju blivit idag redan tror jag. Meta skriver en kommentar att man anser beslutet orättvist och att företaget avser överklaga då det riskerar att dela upp internet i nationella och regionala avdelningar. Mm. Ja, jag vet inte. Vad sägs om man, att man ger fan om att ljuga då? Mm. Att det går att identifiera alla människor på nätet, att det ska vara öppet. Mm. Ja, det är naturligtvis bara i såna slutna diktaturer som det blir väldigt konstigt va. Mm. Här i Sverige skulle det fungera, ja, det skulle vara glansartat helt enkelt. Ja. Faktiskt. Mm. Som, ja, ett clean internet kanske är en grej. Var inte, han sa inte han någonting om det? Det var ett sånt där MOU, alltså Memory of Understanding. Mike Pompeo. Jag vet, jag såg och mässa om det där nere i Trosa där, en föreläsning. Mm. Den är ganska populär. Mm. Det är så. Ja, konstigt. Ja. Och ja, den här strukturen alltså. Fiender till mänskligheten. Globalisterna är inga vänner till människor i gemen. De är vänner till sina företag eller vänner till sin egen profit. Hungers gynnande eller stillande kanske man säger. Men som sagt, nu är det slut på gamla tider. Nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas och nu ska hela rasket bort. Men vi måste nog samtidigt ha lite grejer om de här kvar också. Det bör nog finnas någon form av polisiär verksamhet, oklart vad den nuvarande strukturen har för några kvaliteter som är värda att behålla. Detsamma kan nog uttryckas för militären, med den skillnaden att den ska nog se till att ha ungefär samma inriktning och huvudsakliga uppgifter som till exempel den amerikanska militären har. Den ska skydda den egna befolkningen mot både inre och yttre angrepp. Och den ska se till att det inte sker angrepp på den amerikanska konstitutionen. Mm. Det kan ju vara en bra grej. Alltså, det kanske skulle vi, men det är ju ett problem då med våra lagar och så. Mm. Vårt rättssystem. Jag tror det har nämnts också någon gång. Mm. Maktdelningsprincipen kanske vore en fin grej att ha. Det här med penningmonarki, är det riktigt jävla vettigt det alltså? Jag vet inte. Ja, det kanske är skitbra, men jag har inte liksom fattat varför. Diktat, ja. Om alla diktaten är ovillkorligt, obestridligt, syftande till det allmännas bästa. Är det dåliga diktatorer? Om det är en människa som kommer på alla de här diktaterna och alla andra efter förklaring förstår att så där är det nog.
Ja. Och till och med att många kanske förstår det ganska snabbt. Ja. Är det dåliga diktatorer? Ja, det är en diktatur, det är det förvisso. Men att alla får springa runt och skräna och säga vad de vill och så, det är, kan ju vara trevligt i och för sig. Men frågan är om det är så där jättebra för samhället. Att man får säga vad man vill är viktigt naturligtvis. Mm, men frågan om det är ett självändamål så tillvida att det är sist man som kommer bestämma då. Det tror inte jag. Jag tror inte man ska dra det dit än. Jag tror det är dåligt. Ja, vi kommer alltid vara olika utvecklade människor. Så är det också. Mm. Faktiskt. Och det är väl lite av prylen att alla ska sträva framåt med sig själva. Mm. Det går liksom inte bara att luta sig tillbaka och sitta på arslet och tänka att det här kommer, ja, det blir jävligt bra liksom. Det räcker liksom ingenstans. Nej. Hur som helst, stödet till Ukraina har fördröjt utbyggnaden av det svenska försvaret. Nu krävs en uppväxling och att föråldrad byråkrati avskaffas, säger överbefälhavare Mikael Bydén. Det är en svårare och jobbigare process än vad jag hade sett framför mig. Och det kan man väl livligt föreställa sig. För man kan ju samtidigt säga så här att antalet militärer som har ställts upp och kritiserat det här systemet, det är ungefär lika stort som antalet jurister. Mm. Det är glest i leden som man säger alltså. Mm, mm, mm. Ja, det kan man säga. Ja. Ja. Det är ingen hemlighet att vi är rätt veka i numerärerna då. Nyligen avslutades Aurora 23, den största svenska militära övningen på 30 år. Soldater från 13 länder deltog när 26 000 kvinnor och män övade på att försvara Sverige från, eller ska stå mot naturligtvis, mot ett väpnat angrepp. Ett styrkebesked, säger överbefälhavaren Mikael Bydén när SVD träffar honom på högkvarteret i Stockholm. Jag får bekräftelse på att vi blir bättre och starkare. Alla de stora betydande målsättningarna med övningen har vi nått. Det finns alltjämt saker att putsa på, men det är inte främst kvaliteten som oroar. Det vi gör, det är vi rätt bra på, men vi är fortfarande ganska veka i numerärerna på vissa håll. Och det är ingen hemlighet alltså. Till 2035 ska Försvarsmakten fördubbla krigsorganisationen till drygt 120 000 personer. Bara i armén innebär det 4 brigader ska fyllas med soldater. Och man kan säga så här att det ju verkar helt otroligt alltså. Det måste till ett antal kompanichefer här nu då och så vidare och så vidare. Men ja, good luck med den alltså. Mm. Men visst, det kanske är 4 brigader det behöver vara. Det kan man väl tänka sig sådär. Men så att säga, uppgifterna som sådana ska nog inte vara liksom och ut och kampa utomlands för att vakta Valmofält och sådana här grejer. Jag tror inte det är grejen alltså. Och gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Jag tror det är dåligt. Jag tror att det är dåligt. Mm. Men jag tror de vet det också. Faktiskt. Ja, men i början i alla fall då gick tillväxten inledningsvis då, enligt plan. Då. Sen inledde Ryssland sitt anfallskrig då. Jag är inte riktigt säker på den här fullskaliga invasionen eller anfallskrig. Det är oklart på vilket som vad begreppen egentligen innebär här. Grundat på vad framförallt. Den svenska krigsorganisationen ska växa alltså. Mm. Bydén säger att Försvarsmakten därefter i första hand fått prioritera förberedelser för inträde i NATO. Stödet till Ukraina och pågående skarpa insatser har påverkat förbandsverksamheten. Det är värnpliktsutbildning, övningar, träning och investeringar. Där måste vi ta ut konsekvenserna. Vi klarar inte att hålla på med uppgifter i alla 4 delar. Vi gör allt vi kan för att nå så många mål som möjligt, men att nå allt blir svårt, eller väldigt svårt till och med. Sen krigets början har Sverige skickat material till Ukraina för knappt 17 miljarder kubiskt alltså, enligt regeringen. Det militära biståndet har gått från enklare utrustning till tyngre vapensystem med tillhörande utbildning och underhåll. Samtidigt är det växande svenska försvaret i stort behov av ny materiel. Har vi något mer vi kan skicka?
Det är en fråga om huruvida man är beredd att ta risk på vissa områden. Vi fick en rätt omfattande uppgift där i november, lämna in underlag om vi kunde lämna ifrån oss och en beskrivning av vad det skulle kunna innebära. Allt som fanns i det underlaget det har vi faktiskt lämnat ifrån oss, säger Bedén då. Avrustning kan man säga också. Därefter har även artillerisystemet Archer och stridsvagn 122 levererats. De stod inte med på listan, men Bedén är noga med att understryka att Försvarsmakten gör löpande bedömningar av vad som kan avvaras. Så man kan väl säga så här, för att upprätthålla de uppgifterna som jag nämnde nyss då, skydda den egna svenska befolkningen mot inre yttre angrepp och upprätthålla en, någon form av konstitutionell ordning där då, eller vad det nu är för någon form av ordning som kommer verka under övergångsskedet, det kan ju låta vara osagt så länge då. Det kan ju vara så att vi får en viss, ja, vi överlåter kanske vissa delar av förvaltningen öppet då, kan man säga. Det är ju inte omöjligt så alltså. Nej, det kan ju vara. Och nu är det ju praktiskt då naturligtvis om, ja, och Ryssland hade ju visst, de gjorde någonting där med de här sanktionerna där också. Ja. Ja, det skulle kunna bli för jävligt där om underlivsporslinet blir vråldement från ena dagen till den andra. Ja, det kan bli verklig cirkus det här. Jaha. Ja, som sagt. Vi kan ju inte gå hur långt som helst. Mitt ansvar är att kunna ta hand om säkerheten och försvaret av det här landet. Att stå emot ett väpnat angrepp, då måste vi ju nationellt ha tillräckligt mycket resurser. Och då blir det en avvägning i risk alltså. Och man kan väl säga så här att den verkliga risken för ett väpnat angrepp på landet som sådan i form av någon kinetisk militär yttring. Ja, men sådär alltså. Det behövs inte 120 000 man. Ja. Så är det inte. Nej. Men som sagt, om det ska ner på den nivån där man ska möta kanske då på regional nivå i en stad som Borås eller något, för att ta ett exempel. Sådär. Det är klart att det går åt lite folk. Så är det också. Men det handlar ju inte liksom om, ja, det ser till att staten har våldsmonopolet och våldskapitalet. Så. Och riskerna att Jägarförbundet skulle slå sig samman och ja, öva gruppsstrid i terräng, vad gruppsformer och sådana grejer, skytterlinjer med utan djup. Sådär alltså, jag tror inte det faktiskt. Nej. Men å andra sidan behöver inte så mycket fältartilleri och man kanske inte behöver stridsvagnar, det kanske räcker med pansarskyttefordon. Man vet ju inte. Så alltså, det verkar tunga stridsvagnar, jag vet inte när exakt då. I Norrland är de ju rätt värdelösa i alla fall, så det går inte så bra. De är så där i strenskravel, de där längs bergssidorna. Det är mera europeiska fält och sådana där prylar. Som sagt. I samband med beskedet om stridsvagn 122 så uttryckte försvarsminister Pål Jonsson att försvarsleveranserna påverkar både försvarets operativa och förmåga och tillväxt. Jag kan säga hur långt jag är beredd att gå och vilken risk jag anser är lämplig. Men går man över det så blir det ett risktagande för en annan nivå att besluta om. Och den heter regering och riksdag, säger Bedén. Jag är inte tillfreds med där vi hamnar, säger Bedén om bristen på personlig utrustning för soldaterna. Framöver har överbefälhavaren en gordisk knut att lösa. Han har pengarna som företrädarna Syrén och Göransson saknade. Kraven på tillväxt är däremot stora och tiden är knapp. Personal ska utbildas, infrastruktur byggas och material köpas in. Det kommer inte att lyckas utan att extra växel läggs i, säger Bedén. Vi måste hitta snabbare sätt att nå fram i alla de här tre delarna. Vi är inte vana vid det. Det är mentalt rätt stor omställning från att leva med reduktion och neddragningar. För att spela tidsaspekten mindre roll så länge resultatet blir bra. Vi är alla uppvuxna med det här och vi sitter hårt i vårt DNA. Ja, det kan man väl säga. På en del människor gör det nog det faktiskt. Och därför ser det ut som det gör. För hade man haft andra människor så hade det inte sett ut som det, heller inte militären sett ut som det gjorde. Och då hade aldrig det här kunnat gå som det gick. Så det är lite, ja,
moment 22, eller självspelande piano rent utav. Men nu måste det gå fortare. Jag visste att det skulle bli svårt, men det är en ännu svårare och jobbigare process än vad jag hade sett framför mig. En avgörande pusselbit enligt budgeten att röja upp byråkratin för att pressa ner ledtiderna. Upphandlingar, utbildningar och försvarsmyndigheternas samarbete behöver bli effektivare, mer effektivt. Och varför har man då gjort som man har gjort? Jo, det är därför att de här enskilda vinstmaximeringsintressena ska gynnas alltså. Det har aldrig någonsin handlats om den militära operativa förmågan. Aldrig jävlar någonsin. Bakom mig här någonstans så står det som enligt sägnerna där ska vara då det senaste försvarsbeslutet. Det var 1925 års försvarsbeslut, tror jag. Mm. Faktiskt. Då ska det vara fritt från det, men det tror jag inte heller på. Jag tror aldrig det har funnits en sånt. Nej, det tror jag inte. Inte ens när de börjar fånas om de här kryssade insamlingar och allt vad det var. Nej, aldrig i helvete har det varit så. Ja, men det här ska inte missförstås som hafs då. Det, ja, och det är ÖB får tillbaka att nu vill han gena i kurvorna, men den som säger det underkänner sig själv. Vi kan verksamhetssäkerhet, regelverk, lag och ordning. Och jag måste se till att vi undanröjer hinder som vi själva byggt upp. Det kan vara en ren administration eller föråldrade processer. Den nya generationen av värnpliktiga har aldrig varit bättre enligt Budén. Och en konkret huvudvärk, inte minst för armén, i hålen i den så kallade bottenplattan, att det råder brist på ammunition och grundläggande utrustning som kängor och uniformer. Vi har fortfarande ett merbehov som vi kämpar med, säger Bilén. Nu har bottenplattan vuxit i kapp organisationen. Jag vet inte när vi kommer hela vägen fram, men det är full fart framåt i alla fall och vi blir bättre. Och det finns goda exempel. Under intervjun är Bilén noga med att betona två saker. Dels att mycket redan görs och dels exempelvis att ett nytt logistikkoncept sjösats och att stora order av material är på vägen in. Dels att utgångsläget varit 20 år av långtgående nedskärningar, något som ÖB tidigare kritiserat. Vi måste komma ihåg var vi kommer ifrån. Nu har vi det första på plats och vi vet och förstår vad som ska till. Sen gäller det att bygga volymer, och det kan man väl säga så här att antalet kreativa hjärnor i den militära strukturen av den gammaldags ordningen eller gammaldags skolan, den är ju precis vad den är och ingenting annat. Det är ju så. Det är liksom inte de mest fantasifulla människorna. Nej. Det systemet, sådana människor hamnar ofta på kant i det systemet. Det var ju liksom ganska konformistiskt och är ju fortfarande till stora delar uppenbarligen eftersom vi befinner oss där vi är. Mm, det kanske man ska tänka på nu också. Och det tror jag man gör faktiskt. Jag tror man har tagit fasta på de här grejerna faktiskt. Det finns nog lite spillror att sopa ihop sådär som kan vara riktigt användbara alltså. Det skulle jag kunna föreställa mig. Utan att anstränga hjälm om jag säger. Som sagt. Det gäller att bygga volymer. Nyligen rapporterade brittiska The Times att en hel ukrainsk brigad övade i Sverige. Det är inte bara talmännen som åker runt här och frotterar sig med varandra. Och sen återvänt till fronten för att delta i den stundande våroffensiven, den där som har uteblivit. Försvarsmakten vill av säkerhetsskäl varken bekräfta eller dementera uppgifterna. Och det är väl klart att är det så att det här ska dokumenteras och så att säga färdigställas för militära tribunaler och så vidare. Då är det ju praktiskt att men ingen kan väl säga att det inte finns yttre krafter som har intervenerat i amerikanska inre angelägenheter. Det tror inte jag. Nej, det tror jag inte. Jag tror det finns telefonbolag helt enkelt. Inblandade, minst. Minst det finns det. Det är jag rätt säker på. Faktiskt. Ja.
Klart i alla fall att krigets utveckling har förändrat hotet mot Sverige. Bland annat på så vis att Putin bundit upp stora delar av markstyrkorna i Ukraina. Mm. Då menar man då alltså att själva invasionsrisken eller invasionsfaran är mycket mindre nu. Då kommer de inte åka med landstigningsbåtarna längre. Va? Ja. Ja. Det ser vi ju till och med på vårt närområde, i alla fall i vårt närområde. Om man ser på vad som finns kvar i de västra delarna av Ryssland, säger Biden. Men man måste komma ihåg att Ryssland har flygstridskrafter och marinstridskrafter som är mer eller mindre orörda. Man har en verktygslåda av hybridhot. Det kan vara informationsoperationer, påverkanskampanjer och cyberattacker. Vilka strategier som smids i Kreml är vanskligt att bedöma. Biden varnar emellertid för att varje motgång på slagfältet ökar risken för att Ryssland agerar på andra fronter alltså. Så när, ja, jag vet inte. Är det motgångar för Ryssland man menar då? Som gör att de kraftsamlar och omfördelar alltså på något vis. Det är så han tänker. Mm. Jag vet inte, men tur att de inte har några motgångar då. Ja, det är konstigt. Eller det kanske, det är bara motgångar. I svenska medier i alla fall. Hur är det i verkligheten då? Vet du det? Jag kommer inte ihåg. Så. Ja. Ja. Då måste man ha ögonen på sig den här alltså. Kriget har pågått snart 15 månader. Överbefälhavaren skymtar inga enkla lösningar på kriget. Hans budskap är uthållighet och solidaritet. Ja. Mm. Vad sa han Notin där alltså? Det svenska befolkningen är dömd att upptäcka att välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Ja. Jag vet inte. Det verkar ju liksom bli en, alltså, bli en ganska hyfsad målbeskrivning ändå, måste man väl tillstå. Ganska. Ja. Ganska ordentligt, skulle jag säga. Jag hävdar att enighet i väst är det absolut viktigaste. Att värna om att vi håller ihop. För skulle det börja deviera eller krackelera, då har vi en helt annan situation. Va? Men tänk om folk eller länder och deras politiker till slut kommer fram till att nu måste vi fan tänka oss på själva, eller politikerna igen. Nu måste jag tänka på mig själv i alla fall. Ja, för det här blir inte bra. Nej, vad konstigt. Hur kan det här bli, tro? Som sagt, spännande. Ja, som sagt, där är ju som det är. Och svensk tryckfrihet blir världsminne i Svenska Dagbladet idag. Och det får man väl säga lite tjusigt alltså. Den svenska tryckfrihetsförordningen utses till världsminne av UNESCO. Förordningen är den äldsta lagen i världen som stipulerar rätten att uttrycka sig fritt alltså. Mm. Precis alltså. Innan fick vi uttrycka oss fritt och sen fick vi tryck- och yttrandefrihet. Lagen. Ja, men det var väl, vilken konstig ordning. Vad hade vi innan då? Dagen efter då, då fick man säga om man ville till kungen. Ja. Det fick man inte dagen innan. Eller hur fungerar det? Egentligen. Ja, det är jättesvårt att veta. Ja. Tryckfrihetsförordningen antogs alltså 1766. Källmaterialet bevaras idag på Riksarkivet och Kungliga biblioteket i Stockholm. Det är mycket glädjande att UNESCO uppmärksammar Sverige för våra insatser för yttrandefrihet. Vikten av tryckfrihetsförordningen kan ses i ljuset av Sverige idag runt om i världen är erkänt för sitt stöd för demokrati och medborgerliga rättigheter. Vojne. Torsten Notin, han skrattar i sin himmel och slår sig på knäna. Utmärkelsen kastar ljus över en av de mest fundamentala mänskliga rättigheterna i världen, säger riksantikvarie Karin Åström, IKO och riks
bibliokarie Karin Grönvall i ett gemensamt uttalande. Sen 1949 är tryckfrihetsförordningen även grundlag i Sverige. Tryckfrihetsförordningen blir det åttonde svenska världsminnet att utses av UNESCO. Bland annat tidigare finns då Astrid Lindgrens arkiv och Dag Hammarskjölds samling samt Silverbibeln. Och det här är ju lite intressant i alla fall i det sista där alltså. Den här svenska stormaktssidan. Mm. Det här var ju lite konstigt alltså. Ja. Och sen var det en sån här frihetstid då. Ja. Det var ju konstiga grejer det här. Mm. Ja. Ja. Nu får alla sina. Eller många, väldigt många börjar få ihop det här nu. Det känner jag på mig. Det är jag säker på faktiskt. Ja. Och ja, så länge man inte skriver något negativt, herr Werner här, så länge man inte skriver något negativt om en viss religion eller ett visst vax, så får man ju givetvis inte skriva bra om ett visst parti heller, och annars har vi bra tryckfrihet. Vi har alltså ingen tryckfrihet. Eller, då har man till exempel, som man hade statens informationsstyrelse under andra världskriget, då hade man något som heter gröna och grå lappar. Då, man fick trycka saker i en sak, men då fick man inte distribuera dem, så det är liksom... Man får liksom inte vara hur svensk naiv som helst längre. Det går inte hem helt enkelt. Det går inte att vara hur dum i huvudet som helst längre. Det går inte. Det kommer aldrig att räcka till då. Nej. Och som sagt. När ja, allting kommer fram i det här, så kan man väl tänka sig att en viss globalistfamilj kommer ha det lite tjurigt alltså med anseendet. Mm. Det får man nog tänka sig. Ja. Mm. Faktiskt. Ja. En trist historia det där. Faktiskt. Och ja, vi får väl se. Och som sagt, skuldkrisen kan ju sprida sig till Sverige från USA alltså. Ja. Mm. Och man varnar ju för det här då, att den kan spridas, och det beror ju på då att ja, det är bråkmakare i USA helt enkelt i det här. Mm. Det beror inte på någon skuldmättnad eller. Det har liksom inte med varandra att göra överhuvudtaget. Och nu är det ju så här lite grann då att de här 17% har i det här, ja, det vill säga Pareto-förloppet då, när 3% med sig 17% och med sig 80% så här. Tillsammans. Och då har väl den här, om vi ska kalla det för då självrannsakan eller självbildsrevisionen, gått framåt en bra stund nu alltså, och det börjar ta sig duktiga tag faktiskt i det här. Mm. Och det blir något för jävla bra helt enkelt. Något rent förbannat bra alltså. Som gamle Sven Borman skulle ha sagt, det borde vara förbjudet för civila. Mm. Nej, han var sjömilitär. Ja, ah, fan alltså. Det där är någonting för alla alltså. Och det är ju det här med att möjligheten att i så här gruppdynamiken att nå eller utvecklingsprocessen då komma vidare i det här. Och sen är det ju naturligtvis så att det här är ju någonting som rör sig hela tiden fram och tillbaka över de här fasgränserna då. Och man kan trilla ända ner i botten till och med. Sådär. Mm. Men så att säga, så man, länge man har en problemformulering som håller streck på verkligheten, då kan det liksom inte bli hur långt fall som helst alltså. Det kan det inte bli. Och det där är ju någonting som är viktigt nu alltså. Det här gruppdynamiska utvecklingsprocessskedet liksom, eller skeendena. Det är bra att känna till nu alltså. Mm. Faktiskt alltså. Ja, jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt i FIRO-format då, kan man säga. Om man vill kalla det för det. Och där måste man ju förstå liksom att olika delar befinner sig på olika utvecklingsnivåer i det här. Mm.
Men där kan man säga så här, någon jävla samhörighetsfas blir liksom inte aktuell på den falska solidaritetens altare. Det kommer ju liksom inte att hända, va? Och enskild nyttomaximering är liksom ingen bra grogrund för att skapa samhörighet. Nej. Det är liksom delning som gäller där, alltså. Separation, alltså. Ja. Jag vet inte. Ja, hela tanken med som skulle vara en för verkligheten korrekt beskrivning. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, som sagt, det är olika här i världen. Hög frimurare och underrättelseofficer bakom MSB-rapport om konspirationsteorier. Jag vet inte, ska vi ta något om den här Andreas Önnerfors? Han är ju lite speciell den dagen han inte håller på att rätta tentor hemma vid då med studentskorna. Eller var det inte något sånt? Jo, det var det. Just det, ja. Ja, det är ju så. Han förefaller inte helt självraggande den där. Alltså, det verkar inte vara. Ja, det är speciellt, får man nog tillstå. Och det kommer rätt mycket mer längs den här vägen om Bill Gates och Epstein och så vidare. Undrar jag om inte Windows har varit ett verktyg för lite mer än vad man tillstått hittills. Vi får se. Vi får se. Ja. Den osynliga fienden, som Trump sa när det begav sig, och häromdagen så hade Investor på sin bolagsstämma på Kinateatern för första gången i företagshistoria, där kapten Jakob med mer än insinuerade att den kollektiva medien skulle kunna beskriva verkligheten mer rättvisande än vad de har gjort. I alla fall gällande Ericsson och deras relation med amerikanska justitiedepartementet. Han förklarar även att det är amerikansk jurisdiktion som gäller här i världen. Ja, det kan man ju tycka sådär, alltså. Ja, jag vet inte faktiskt. Jo, det gör jag. Men som sagt, och sådana här gamla också, sådana från 2019-09-25, alltså när jag sitter i en bil och babblar. Ja, det är lite så här lustigt när man ser det där. Det är samma saker, samma tema. Underlivsporslinet kommer att fastna med fingrarna i syltburken i Ukraina, punkt slut, va? Devon Archer tog jag inte upp då. Det skulle jag ha gjort kanske. Men det kanske inte, det var absolut ingen idé att ta upp det då, ser jag nu. Alltså det var ju liksom, det var alldeles för tidigt. Det var helt liksom, jag skulle prata om något annat skulle jag prata om. Men i alla fall, nu vart det så. Sådär, så det är lite speciellt alltså. Ja, kära ni. Och vi slår väl ett slag för Magnus Bergman. Ja, musikusken där. Han är då produktiv så det räcker. Han är som ett AI, skulle jag vilja påstå. Det måste man ju säga. Det måste man nästan säga. Faktiskt. Jättebra alltså. Ja. Och vad ska vi säga här då? Om, det här med 2014, Majdan. De här tre ambassadörerna, eller särskilda sändebuden, deras roll. Jatsenjuk. Ville ha Carl Bildt som premiärminister. Det var väl lite fräckt ändå, va? Victoria Nolan, Robert Kagan, Brookings, Carl Bildt, Atlantic Council, Åslund. Kolomojski. Zelensky. Alltså det är inte jättesvårt att hitta personkopplingarna nu.
Det är jättelätt. Mm. Korsstabileringen är ingen korsstabilering. Det är samma blickfång. Ja. Det är speciellt alltså. Ja, och vi får väl se alltså. Elen blev för billig i alla fall, så drog Forsmark ner produktionen. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det här med elen och Vattenfall och så att säga, prisbildningsmekanismen. Jag har gjort ett exempel, jag tror ni kommer ihåg det faktiskt. Det handlar om ett produktionsled där borta. Det handlar om en ledning som går in i en mystisk säck som innehåller små påsar. Ja. Och sen går en ledning ut därifrån och bort till konsumtionsledet. Och i den här säcken, där händer det någonting. Ingen vet riktigt vad liksom. Men den pyser, ryker, frustar och ser lite läskig ut helt enkelt. Det är skumma grejer här. Undrar om det kan ha med folkbildning att göra. Kan det vara så? Tänk förr i tiden hur de kunde veta på produktionssidan hur mycket de gjorde av med på varje hushåll så där. Ja. Just det. Ja. De hade sina undermätare, kanske elskåpen ute på gatorna. För de såg vad som gick upp till varje lägenhet då. Så vidare. Så att de kom någon kontrollmätare räkna baklänges. Eller. Ja. Jag undrar hur det är. Hur var de där mätarna som var här och som var så bråttom att byta ut då? Alltså, om de har fuskat så här med prisbildningsmekanismen, det är väl ingen risk att de håller på att schackra med volymerna också. Nu har ju folk börjat upptäcka att de har haft ingen konsumtion alls. Noll. Fast de har varit hemma och konsumerat energi. Tänk vad konstigt. Minus kilowattar liksom. Mm. Minus kilowattimmar till och med. Ja. Ja, det där är skumt alltså. Ja. Som sagt. De agerar ju inte alls för egen vinstmaximering skull. Det kan man ha klart för sig nu. Det behöver man liksom inte vara orolig för längre överhuvudtaget. Nej. Nej. Det är klart alltså. Ja, Sveriges Radio. Mm. Ja, jag vet inte alltså. Konstigt alltså. Sanktioner handlar inte om att få Rysslands ekonomi på fall. Det handlar om moral alltså. Sa svenskan. Där socialdemokratins kanske starkaste man på 1900-talet säger att den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att välstånd offras på den falska solidariteten. Jag är inte exakt på. Ja, jag förstår inte när Maria Persson är Sveriges Radio P1, god morgon världen. Ja, det verkar lite, det är som så här spantat för att bli lite dramatik helt enkelt. Ja, och makaronen, han är ju liksom inte sådär jättepig på USA i den delen. Och vill ju till exempel att EU inte ska vara så ja, beroende av USA alltså. Nej, men det kan man ju kanske. Ja, Bryssel behöver inte följa Washington i krigen mot Peking till exempel. Nej. Det kanske finns då i Europa ett ganska så utvecklat beroende av Kina och kinesisk produktion. Ja, det vet man ju inte. Det kan man ju inte veta helt säkert alltså. Nej. Ja, det är svårt att säga om så här. Ja, och Sverige är ju fantastiskt alltså. Våra jordgubbar är sötast. Nu har ju till och med Storstalen döpt om sin hotellkedja till jordgubben, ja. Svenska köttet är bäst, alltså vi har bästa demokratin och välfärden är bäst och ja. Vi lever i en demokrati, en monarkisk sådan förvisso, men ändå alltså.
Ja, vi har valhemlighet istället för transparens. Utan insyn och omärkta valsedlar. Ja, noll spårbarhet. Ja, och i dagsläget har vi statsminister med historik inom organiserad barnhandel som är adoptionscentrum. Ja, och när det här ska granskas så gör det till exempel Uppdrag granskning. Statens egen skademinimeringsmaskin som finansieras av skattebetalarna. Vi har ett rättsväsende som aktivt tycks jobba med att skydda förövare. När ett fall som snippadomen uppmärksammas så fokuserar man på mindre detaljer istället för att erkänna att hela rättsväsendet är genombruttet. Media målar ofta upp saker som att det handlar om enskilda fall och inte alls är systematiskt. Tänk Kapten Klänning. Ja. Han kände nog ingen sån där som höll på i hans svänga. Han var själv bara. Ja. Det är ju, vi har företag som har åkt dit för att finansiera terrorister som Al-Qaida och ISIS. Vi har Telia som har mutat diktatorers döttrar. Och diktatorer i övrigt också. Svensk lagstiftning tolkar det också som att personen inte var mutbar. Nej, nu kommer ni ihåg Gulnara Karimova. Förmodligen tycker Telia helt enkelt att ge bort miljarder av ren välgörenhet är en bra grej. Alltså svenska bolag som tycks finnas i nästan vartenda land på planeten ertappas titt som tätt med slavarbete och miljöförstöring. De flesta svenska väljer att reagera med tystnad. En svensk tiger, som sagt. Till och med svenska bolag på svensk mark och helt uppenbart håller på med prismanipulering och kartellbildning. Vattenfall, ICA, Coop, Willys och så vidare. Så knyter svensken näven i fickan. Oljepriser sjunker globalt samtidigt som priser vid pumpen bara ökar, så svär svensken över att det måste vara ryssarnas fel. För det har ju ingenting med svensk beskattning att göra heller. Vi betalar kanske världens högsta skatter, men intalar oss själva att det är så hög välfärd så det är det värt. Så. Samtidigt som alla kan se hur skolorna förfaller, vården försvinner och kollapsar. Ja, skjutningar och sprängningar är inte allt för ovanligt och är en del av att hålla igång den här teatern då. Så den finns då regisserad själva instigeringen, ja, att man instigerar den här. Tågen är ständigt försenade om de ens kommer. Posten kanske delas ut en gång i veckan. Ja, vi har massor med fattigpensionärer och massa utförsäkrade. Människor från nästan alla klasser kämpar för att betala de mest grundläggande sakerna som el, hyra och mat och så vidare. Samtidigt är bankernas matkedjor och elbolag rekordvinster. Våra politiker pratar ständigt om fred och demokrati. Medan Sverige är världsledande inom vapentillverkning och vapenexport. Det finaste priset man kan få, Nobels fredspris, kommer från en vapentillverkare som kallas för dödens köpman. Det blir inte mer svenskt än så. Nej, det är ju så. Vi har ett fåtal svenskar som lägger sig i andra länders affärer. Samt låg bakom nazismen och kommunismen samt två världskrig. Hundratals miljoner människor har dött som en konsekvens av det här. Men vapenindustrin håvar in pengar som aldrig förr. Vi lever i ett övervakningssamhälle med kameror lite överallt. Trots det här så har kriminaliteten blivit rekord här. För det är inte så att den djupa staten faktiskt står för även kriminaliteten i grund och botten. Var inte ett av syftena med övervakningen att minska brottsligheten? Varenda transaktion, Google-sökning, mail, sms, geoposition etc. finns lagrade på servrar. Ja, bankerna vill veta vad du lägger dina pengar på. Samtidigt som de själva tvättar hundratals miljarder. Samma banker som kontrollerar politiker. Inte tvärtom. Allt det börjar inse att vänstern och högern styr av samma krafter. Det är två vingar på samma fågel, helt enkelt. Vi har först med rasbiologi och storskalighet när det gäller befolkningskontrollen. Planned Parenthood International kommer från RFSL, dagens RFSU, och miljontals aborter ligger under deras kontroll. Handel med de här fosterna är en gigantisk marknad och så sjuk att det knappt går att beskriva. Celler från aborterade foster används hem till att göra vaccin, något som inte många tycks känna till. I så fall skulle väl inte FOM uppmana folk att göra som några svenska kändisar, kavla upp som lydiga medborgare. Biverkningar och dödsfallen ignoreras givetvis. Är du vältränad eller elitidrottare, kollapsar och av hjärtinfarkt anses numera som ganska normalt helt enkelt. De flesta trycker i sig skräpmat och gifter på daglig basis. Ja, man kan skylla på dåliga gener såklart. Inget personligt ansvar här inte, nej.
Enligt experter som Agnes Wold så behöver man ju inte ens dricka vatten. Och vad är med svensken att blint följa de här experterna? Ja. Och om relationsproblem uppstår så kan man ju följa experterna på Aftonbladet. Mm. Ja. Vad ska man säga? Vi har en befolkning som missbrukar antidepressiva medel och kräver sin ångest med det här. Och alkohol på helgerna istället för att jobba med sin inre utveckling. Narkotika flödar på gatorna som aldrig förut. Och rederier, tullen och mutade personer inom polis och underrättelsetjänster är helt uppenbart inblandade. Men det har nog kanske blivit bättre också. Det ska man inte heller förringa nu. Men svenskarna struntar i allt sånt här. Pengar är ju trots allt det viktigaste i livet. Jobba, shoppa. Ta en massa lån från bankerna och köpa din lägenhet. Eller hyr man kanske istället från bankerna. Den som är satt i skuld är fan inte särskilt fri. Alltså. Och svenskarna är världens mest privatskuldsatta befolkning. Vad kan bli bättre? Oavsett hur hjärndött nyheterna är, så litar de flesta på varenda ord. Alltså. Trump är dum, alltså Putin är ond. Och glöm att prata om korruption och den djupa staten. Nej, bättre att leva på i lilla bubblan helt avskild från verkligheten. Men nu så spricker bubblan och ingen kan längre undvika vad som kommer. Snart kommer Sverige och Sveriges roll inom historien vara på alla läppar. Ja, vad ska man säga? Det är väl ungefär så. Det är faktiskt lite deprimerande nästan. Ja, ja. Det här Hagström som hade en liten stilla betraktelse på temat. Mm. Ja, kära vänner, det är ju fantastiskt det här, det måste jag säga. Verkligen alltså. Helt otroligt. Och ja, det kommer barska tider. Men samtidigt är det ju inte riktigt. Det är ju osäkerheten, ovetskapen, rädslan. Mm. Vi kan bara finna oss själva i oss själva. Vi finner oss aldrig utom oss. Nej. Där når vi oss aldrig själva. Nej, faktiskt. Ja. Det är som sagt ingen liten roll som Sverige har spelat genom den här finansfamiljens göranden och låtanden. Nej. Och vad det blir av det här med slutet, för det är en sak är helt säker, att den här finansfamiljen har varit kontrollerad rätt så lång tid alltså. Det har liksom inte varit någon sån här, som vi sa för länge. Han sa så här, den här bilden kan inte möjligtvis vara frivillig när han står bakom Donald Trump där med handen i byxfickan och slipsen på sniskan och kavajen oknäppt. Då. Men det där var inte att verka utan att synas. Nej. Och det var inte frivilligt. Så var det inte. Faktiskt. Det är lite speciellt får man nog säga nu. Också. Och ja. Det mesta har vi ju tagit i omgångar. Varv efter varv efter varv. Och det här kommer bli en otrolig tid nu som kommer. Faktiskt. Och det vi kan göra är naturligtvis det vi gör. Berätta för vår omvärld, vår omgivning, ledning till upplysning och vidare ledning och upplysning. Utgöra den förändring vi vill se i verkligheten. Och ja, omstruktureringen av världsordningen kommer ju här nu alltså. Mm. Och Europa är inte redo alltså. Så är det ju. Och Sverige är inte redo. Och vi kommer aldrig kunna bli redo heller. Det kommer ju alltid finnas mer att göra. Mm. Så då gäller det att ligga i alltså. Och göra det bästa man kan hela tiden. Det är bara det man kan göra. Jag kan inte göra så mycket annat. Eller?
Spännande, spännande, spännande helt enkelt. Och ja, ett misstänkt radioaktivt moln påstår Marcus Oskarsson att Putin påstår. Ja, ja, Vattenfall misstänks i alla fall för prismanipulation och riskerar miljardböter. Jag tycker det är lite trevligt alltså. Faktiskt. Det är inte så svårt att se. Det är inte så otydligt. Och de flesta av er vet det. Och det är med korstabuleringen. Ni förstår att det vinner om att titta på ur flera perspektiv samtidigt och så vidare. Ja, kära vänner, med det kan vi väl säga att den här veckan är igång då. Och vi får väl tacka för dagens begivenhet. Och sen syns vi senast på onsdag. Och återigen, största av tack för allt ni gör det här. Ni är fantastiska. Så önskar jag med det en trevlig kväll.